Hallå, mina föräldrar sitter och väntar, du kan inte hålla på så här. Och där bara sprutar någon kroppsvätska. Gud, alltså. Gud, det måste vara 18 års gräns på det här spelet, känner jag. Vad fan är de klara snart? Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag faktiskt testa på någonting helt nytt. Jag ska vara en gamer. Det ska jag faktiskt. Jag ska testa på hur det är att vara en riktig gamer. Det är min första spelvideo och det är så att vi ska spela The Sims 4. The Sims är mitt absoluta favoritspel. Jag har spelat det i så många år. Väldigt många år. Och som ni vet så är det vissa krav som behöver uppfyllas för att du ska vara en gamer. Den första är att man har en datorstol. Vilket jag har. Man ser inte gamer sitta på typ en pall eller en köksstol, utan den här datorstolen, det är väldigt, väldigt viktigt. Nästa punkt är att du självklart behöver energi. Tyvärr har jag ingen så här häftig energidricka, utan vi får nöja oss med kaffe. Den är precis påfylld, så det är kaffe hela vägen upp så att jag orkar sitta och spela. Det sista kravet som man behöver uppfylla är ju självklart att vara lite aggressiv. Nej, f*** jävla ho***, hon dog! Jag skulle gå åt andra hållet. För du vet ju att alla gamers är. Det kravet tror jag också vi har uppfyllt. Gud, vilket ont i halsen. Nu när vi har uppfyllt allt som krävs för att vara en gamer, ska vi inte ta och börja spela. Så här ser huset ut som jag spelar i. Och mitt hushåll består av 4 medlemmar. Först har vi en mamma som heter Dina. Och tyvärr finns ingen pappa med i bilden. Dina förklarar sig själv helt enkelt. Sen har Dina 3 stycken barn som finns med i hushållet. Och det är Disa, David och Daniela. I know, min fantasi när jag kommer till att välja namn, nja, existerar inte. Så här ser huset ut och jag tycker att vi kör igång direkt. Vi har den ena dottern som ligger här och sover i sitt rum. Och som ni ser så sover mamman här i en liten mindre säng i samma rum. Illa ställt. Sen har vi David som, pojkrum, blått och fint. Han jobbar faktiskt på sjukhus. Jag är det här tillägget där man kan följa med simmarna till jobbet. Så jag tänkte när han vaknar och det blir morgon, så vi följer med honom till sjukhuset så får ni se liksom hur det är att spela när man får följa med till jobbet. Men just nu som ni ser händer inte så mycket, så jag tycker vi snabbspolar. Ni kan ju få se undervåningen så länge. Vardagsrum, kök, matsal, datorrum, inget märkvärdigt. Så, nu är vår kriminella familjemedlem hemma. Vad fan står hon och gör med dem? Hon är jättemysko. Alltså hon beter sig väldigt, väldigt konstigt. Men vi klickar upp till sovrummen. Så kan hon faktiskt få gå och lägga sig i sitt rum, tycker jag. Alltså jag älskar The Sims. Det är världens bästa datorspel. Jag har spelat det sen. Men jag har spelat The Sims. Jag har spelat The Sims 2, The Sims 3. Jag spelar The Sims 4 nu. Jag har spelat Sims City. Allt The Sims, I'm there. Alltså det är det bästa som finns. Det är någonting med The Sims, ni vet när jag var liten, jag kunde inte sova. Alltså på riktigt. Nu är David vaken och han är på väg ner för att sitta vid datorn. Man, verkligen inte, absolut inte. Vad fan tror du? Du ska på toa, använd. Sen kan vi se vad vi har i kylskåpet. För att äta bör man, annars dör man. Man kan inte gå till frukost. Man kan inte gå till jobbet med en tom mage, alltså hallå. Pappa, pappa, han är naken. Okej, jag måste ha lite energi. Duktig, tvätta händerna. Bra, bra. Det är faktiskt jävligt viktigt. Sen ska du ha mat. Vad kul att ni ska följa med till sjukhuset. Jag älskar det paketet där, jobba paketet där man faktiskt får följa med dem till jobbet. För det har man ju inte fått göra innan. Det är skitroligt. Okej, lilla muskelknutte. Gud, han har typ bröst. Kolla. Han är för fan tuttar. Han hann inte äta sin frukost som typ var en kycklingfilé. Men skitsamma, följ med till jobbet. Tiden hemma i hushållet kommer fortsätta medan han är på jobbet. Så att när man kommer hem igen, då är det liksom kväll. Då man är liksom inte tillbaka där man börjar. Och gud, jag har varit jätteorolig att jag inte filmar. Alltså gud, tänk om jag inte hade filmat, alltså det är dött. Vad kul med en gamingvideo, alltså jag är typ lite taggad på det här. Det är kul. Jag gillar så här. Man ska testa mycket. Jag har inte gjort en gamingvideo förut, så att, varför skulle jag inte kunna göra det? Sen kanske inte det behöver bli fler. Fast vet ni vad? Tummen upp om ni gillar det. Nu är vi här på sjukhuset. Jag tänkte vi pausar. Så ska jag bara zooma ut så att ni får se hur sjukhuset ser ut. Så här ser det ut, ganska stort. Som ni ser här uppe i hörnet så har han olika liksom uppgifter att göra för att ta sig fram på jobbet.
Och just nu är det 3 stycken. Gör prover för att hitta en diagnos, alltså prover på patienter. Kolla en patients öron i en annan och topsa patient för prov i en annan. Så jag tänkte vi drar direkt till sjukhuspatienterna som chillar här i hörnet. Och så fan sätta igång med uppgifterna. Vi kan börja med den första, topsa patient för prov. Då klickar man på henne, undersök patient och där, topsa för prov. Kom igen nu David, jobba! Make it work bitch! Topsa patient för prov. Topsa patient för prov. Åh, jag har fått en snap, jag är så populär. Kul. Åh gud, Tim gick all in med sminkningen idag. Men kul för honom. Marcella skrivit. Skulle lätt bo med dig, hade haft så kul. Jag la upp på snap om att jag skulle göra den här videon där jag pratar om att skaffa barn. Så Marcella bara, men så här, du behöver ingen barn, du har redan mig. För att Marcella är ju typ en så här yngre version av mig. Eller jag var exakt som honom när jag var i hans ålder, så kan man säga. Men ja, så nu pratar vi om att jag ska adoptera honom. Fullt normal konversation. Shoutout till Marcella. Och just det, gud förlåt, gud, det är, alltså typ som jag bara, nu ska vi göra en gaming-video så börjar jag prata om typ Snapchat och missa halva spelet. Okej, han har tagit tempen på henne, kolla en patients öron, undersök patient, kolla öronen. Just det, ser ni nu att det står analysera patientprovet som en ny uppgift? Det är för att han har tagit tempen på henne, nej han har topsat henne, topsat för prov. Så att nu kan man klicka på datorn här borta och analysera patientprov och så tar vi hennes prov och så ja, får han analysera det helt enkelt. Ah, viktigt med energi. Kom igen, gör det du ska, annars får du inte pengar till mat. Gud, jag får typ såhär pungsvett av att spela. Det är så intensivt. Analysera patientprov håller han på med nu så att den uppgiften kommer vara avklarad. Och då har vi kollat en patients ögon. Då tycker jag han kan gå tillbaka till henne, undersök patient, kolla ögon. Gud, vilken ofräsch gamer jag är. Så, dags att kolla hennes ögon. Som ni ser uppe i hörnet så den här gröna mätan liksom, den fylls på allt eftersom ju mer uppgifter man gör. Och titta, nu kommer någon ny här som behövde läggas in, stackaren. Se nu, skriv in just det, när han analyserade patientprovet. Efter det kom, skriv in resultat av provanalys. Så det kan han göra här. Skriv in resultat av provanalys. Men vad fan är den jävla sjukhusspöke som sitter här nu? Bort, han ska jobba! Duktig. Det gäller att lyssna. Jag blir så här maktberoende av att spela det här spelet. Jag bara, nu är jag som bestämmer, hej. Guys, vet ni vad? Nu har ni fått se han jobba. Han har hjälpt en patient. Han har analyserat patientprov. Och det blir faktiskt inte så mycket roligare än så här. Det är så det ser ut på jobbet. Du ska göra uppgifter. Fylla mätan för varje arbetspass så att du kan klättra uppåt. Så jag tänker att han ska få fortsätta liksom arkivera de här analyserna. Och så spolar vi framtiden och så ses vi hemma igen. Guys, jag tar tillbaka det jag sa. Vi ses inte hemma utan, som ni ser, han har gjort alla uppgifter han behöver på jobbet. Han har fyllt hela mätan. Men han har en operation att göra så jag tänkte att självklart ska nu få vara med på operationen för att det här är allvarliga grejer. Behandla patient. Remittera för operation. Det var kul. Okej, gå och operera henne nu då. Hallå, mina föräldrar sitter och väntar. Du kan inte hålla på så här. Åh, nu ska de operera. Det ska vara kul. Måste hans kollega komma? Och nu jävla händer det grejer. Åh gud, är det hennes hjärta? Gud, såg ni? Var det ett hjärta de tog upp? Gud, hon bara ligger där som ingenting. Åh gud, vet vad de hittar i hennes kropp? Ser ni? Det är ju en massa sjuka grejer. Och där bara sprutar någon kroppsvätska. Gud, det måste vara 18 års gräns på det här spelet, känner jag. Där kommer ett hjärta till. Ja, fan, det här är ju barbariskt. Gud, jag kan inte kolla. Vad fan är de klara snart? Nej, och gud, det är för brutalt. Nu bara sprutar jag ännu mer kroppsvätska. Det här spelet håller på spåra, vi ses hemma. Nu är David hemma och alla är hemma förutom mamma Dina som är på jobbet. Synd för henne. Och vi ska se vad David vill hitta på nu då. Ja, Inskar i alla fall.
Gud, de bor så fint. Jag vill också bo där. Orättvist. Vet ni vad? Han ska få gymma. För det gör han faktiskt varje dag. För att han måste upprätthålla sina muskler så de inte tynar bort. Det finns ju ett gym här vid datorn där han sitter. Så att han kan få köra lite episk träning där. Och sen har vi hans jobbiga syster som är hungrig. Vet du vad? Då kan du få servera middag till alla, tycker jag. Hon hade inte så mycket matkunskap. Så att det blir stekt. Tilapia, vad nu det är. Det är i alla fall det bästa hon kan. Och den här lilla muppen, Disa, hon är ju konstnär som ni ser. Kollar ni på hennes linne så är det massa färgstänk. Hon älskar att måla. Så att här ute på tomten har hon en tidigare målning. Den kan hon faktiskt få sälja till ett konstgalleri. Och sen ska hon få måla en ny. Vi har faktiskt 86 000 i kassan nu och... Kom ihåg, jag fuskar aldrig någonsin. Så att det är 86 000 vita pengar intjänade på ett ärligt sätt. Hur går det för muskelknutten på gymmet då? Han kämpar på. Jag älskar hans frisyr. Det syns lite så här, de är faktiskt lite uppdaterade. Han är liksom en inmarkerad bena, han har en fade, alltså det här är liksom, he's trendy as fuck, cool. När han har tränat klart här ska han få bege sig till köket här och ta en portion. För att äta bör man annars stör man. Hur går det för hon som var så hungrig då? Det är bra hon äter. Visst har hon snygg hårfärg? Lite syskon time, Disa kan få ge henne en uppriktig komplimang. Sen kan Disa få... Förgylla dagen. Varför ska man inte vara snäll om man kan? Gud, de är inte så lika varandra. Är de syskon? Eller har jag tagit fel? Alltså jag har ju spelat med samma familj i... Gud, länge i alla fall. De kanske... Den ena är ju så mycket mörkare. Vet ni vad? Vi säger att de är syskon. Fan vad dålig jag är. Ja, men de sitter och pratar, chillar och... Ska de bråka lite? Gud vad kul. Gud vad är det hemsk. Elak. För och lämpa. Gud, vad har jag startat nu? De ska få bråka riktigt mycket. Be om ursäkt. Nej. Fler val. Elak. Håna klädstil. Varför står de med ryggen emot när de bråkar? Alltså varför gör de så? De ska få fortsätta bråka lite. Så kollar vi vad David gör. Han sitter fortfarande och tränar. Alltså hans muskler kommer spricka. Ni ser hans tuttar. Vi avslutar med det. Så får han äta. Och sen fortsätter vi bråket här. Gud, nu ser man att Daniela är arg. Står det. Och förargande samtal. Hon har blivit arg för att Disa är en horunge. Men vad är det? Slåss! Ja, vad kul. De ska slåss. Åh, han kommer sitta och äta. Då kan han titta på när de slåss. Gud, vad kul. Vart ska de slåss då? Men vad ska de slåss inne på toan? Oh, vad kul! Fight, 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 fight! Gud, jag tycker det är jättekul. Gud, jag är så sjuk som tycker det. Vi måste komma lite närmare, känner jag. Där. Och nu jävla händer det grejer. Nej, men gud, jag är psykopat. Åh. Vet ni vad? Nu ångrar jag mig precis. Be om ursäkt. Hoppas hon tar emot den. Nu är de vänner igen. Vet du vad de kan få göra? De kan få spela lite schack. Mina simmar är ganska smarta. Alltså på riktigt. De spelar ganska mycket schack. Spela med Daniela. Så nu får de bli kompisar igen. Kan de spela lite schack. David fortsätter. Gud, han håller på att kissa på sig, ser jag. Men han har ju i princip ätit upp. Och mätaren för mat är full. Så att han behöver inte mer mat. Så han kan få gå på toa. Och sen kan han faktiskt få relaxa lite här i bubbelpoolen. Ta ett bubbelbad. Vet ni vad guys? Jag tänkte faktiskt börja avrunda. Okej, ska jag vara helt ärlig så är det för att kameran har lågt batteri. Men jag tänkte faktiskt ändå inte göra den här videon så super lång. För som jag sa, det här är lite mer test. Jag har aldrig gjort en spelvideo förut. Så att jag ville liksom testa på det. Och ni får såklart jättegärna göra tummen upp. För att gillar ni en sån här gaming-video. Självklart kan jag se till att göra fler. Men glöm inte att klicka tummen upp då. Så att jag vet att ni gillar det här. Kommentera jättegärna vad ni tyckte. Kanske om ni gillade Sims. Vilken Sims är er favorit.
Och ja, nu har jag fått hänga med en helt vanlig dag i mitt Sims-liv. Och tills vi hörs får ni ha det jättebra. Puss puss!